Ja, just nu är det faktiskt lite varmare här i luften, ungefär en plusgrad, än vad det är i vattnet där det är nollgradigt här på Rå. Men det hindrar ju inte folk från att ta sig hit och bada ändå, även om man får putta undan isen lite så här med kroppen. Och till helgen så fyller Råbadarna, föreningen som har drivit badet, 40 år. Hur kändes det där nu? Det känns jättebra. Toppen. Det är bara jätteskönt. Det är kanon. Det är den här kontrasten mellan jättevarmt och jättekallt som är häftig. När började du med det här? För 3 år sedan. Jag har alltid varit en riktig badkruka innan, så det har blivit en omvändelse nu. Men de riktiga veteranerna då, hur fixar de kylan? Ja, idag sitter de faktiskt mest inne här i värmen i bastun. Vad är tjusningen med att vara här då om man inte kan vara i vattnet? Då kanske man går ut och rullar sig i snön istället, eller tar lite snö och gnider in sig med det, går precis lika bra. Man får basta innan, va, och känner att man har, ja, att det är varmt, att man är skön, och sen går man då och får endorfinerna så att säga och stiga på. Det är föreningen Råbadarna som driver kallbadet. Och även om köldtåligheten bland badgästerna varierar, så har föreningen nu 1055 betalande medlemmar. Och det är också toppnoteringen på 40 år. Nu har det blivit så att vi är mycket yngre folk som också kommer hit. Och det är nog så att lika väl som man går på ett gym eller någonting annat, så känns det skönt för kroppen att få komma hit och basta.